Men det är som långt hemifrån nu. Det kan man säga. Vi är långt hemifrån. Det har tagit oss ett och ett halvt dygn att komma hit. Två och ett halvt dygn? Nej, ett och ett halvt. Det är lite kämpigt om andra ord. Ja, det är det ju. Men alltså, man får ju... Det är ju den uppoffringen man gör. Det är värt det. Det är det, värt det. Det är en fantastisk publik här uppe. Ja. Ni är ändå inte så ofta i Norrland. Nej, men det har blivit mer och mer. Ja. Det är inte ekonomiskt. Nej. Alltså, många gånger. Det är ju inte det om det är flera jobb. Nu har vi fått mycket. Så nu funkar det helt okej, men det är ju fortfarande... Alltså, det är ju ingen, som sagt, ekonomisk vinning i det. Utan det är mest bara skoj att träffa folk. I så fall. Ja, men de ser så tråkiga ut. Hur känns det att komma hit upp ändå? Det är tacksamt att det inte är snö. Hade du väntat det? Ja, det hade jag faktiskt. Om någon anledning. Jag förväntade mig att det skulle ligga lite snö. Det hade nog jag också faktiskt. Jag var helt säker på att det skulle vara snö. Men vi är från Skåne, så är det en centimeter ute så dör folk till höger och vänster. Så det är livsfarligt där nere. Så det är därför vi har skräck. Ja, sist vi träffas, det är ju 3 år sedan. Ja, det stämmer. Det är ett tag. Kommer ihåg vart? Täftig. Ja. Är det Täftig? I juni. Ja. Det är ett helt annat väder idag jämfört med då. Men det är mindre mygg idag. Ja, det är det. Oh, just det. Det var kaos med mygg. Ja. Vad är bäst att spela på som bas? Det står basen eller den lilla basen, om man så säger? Står basen är alltid roligast. Men, var, varför? Av många anledningar. Ett, det är mycket roligare att hålla i. Det hänger inte på en. Är man lite mer fri? Ja, ja, men det är ju... Har man avstånd med den? Det är lite som... Det är skönt att få spela på den eller asar på den. Liksom. Eller drar med den, som det men heter. Det är mycket med det visuella också. Folk älskar ju... Alltså... Att vi har med oss den. Så det är klart det är roligt när man får ju mer feedback på den. Det är ändå inte så många som har ståbas egentligen av dansbanden. Nej, det är väl jag och någon till bara. Tror jag. I alla fall helakustisk. Ja. Jag tror jag är den enda som kör helt helakustisk. Men det spelar ju inte någon stor roll. Det är ju mest för syn i slutändan.
Men det låter bra ändå. Ja. Om man säger så här, det är lite karaktigt. Ja, det är det. Det är viktigt. Det är viktigt. Måste hävda sig. Ja. Hur känns det för dig som är ny i gänget då? Det känns fantastiskt. Visste du vad du skulle ge dig in på? Ja, det gjorde jag nog faktiskt. Vart har du spelat tidigare? Ja, jag har spelat i lokala band. Så har gjort. Men nu är det mycket resande. Ja. Men du har inte skånsk dialekt inte? Nej, det har jag inte. Utan mina, eller våra föräldrar är från Östergötland. Jaha, på så vis ja. Sist vi träffas Carolina, har ni ändrat någonting i spelstilen eller så, eller? Det har ju hänt jättemycket sedan vi träffades sist. Vi hade ju ett år där vi var tvungna till att ta ett beslut om vi skulle följa våra hjärtan eller om man ska säga och köra liksom det vi ville spela fullt ut. Eller om man skulle stanna kvar i det traditionella och det är ju, alltså ska man orka i längden så måste man ju följa sitt hjärta helt enkelt, så att det har vi gjort. Och nu spelar vi ju en, det är ju väldigt varierande och det är väl en, jag brukar säga att det är en stil som har växt fram utifrån vad vi har spelat tidigare allihopa, kommer från olika genrer liksom. Och det är lite blues och det är lite swing och det är lite rockabilly och det är lite rock'n'roll och det blir en röd tråd genom hela repertoaren med vår touch på alltihopa liksom, men det är väldigt brett. Thank you.
jag är ju inte så jätteförtjust i de där facken, modernt och traditionellt och jag vet allt vad det heter, men som det ser ut idag så spelar vi ju på de moderna dansdagarna, om man säger, på den moderna sidan. Men vi har ju en väldigt bred och varierad publik, de är ju alla åldrar liksom. Frågan. Det var ju... Vilken fråga? Mycket Norrland framöver. Jo, det har blivit lite mycket Norrland att ta igen marken. Exakt, vi har ju varit, haft en liten, ett litet uppehåll härifrån så vi har att ta igen. Det blev massor med Norrland, Skelleftehamn, vad sa vi, Gammelstad, som är extremt väldigt långt upp för oss. I Luleå. Yes. Det är högt. Det är högt. Långt som fan, för att citera mig själv just nu. Långt som fan. Att de lyder mig, nej det är väl inte... Alltså jag ser mest fördelar, man har ju lärt sig med åren och... Det är ju vissa som lever kvar i det här gamla att en kvinna kanske inte ska styra och göra vissa grejer och det... kommer alltid finnas det, den gruppen liksom, men de får man ju bara skita i. Och visa att det är tvärtom. Spänna musklerna. Ja precis, spänna musklerna och göra det extra bra istället. Om 5 år, vart har vi Kalinas då? Alltså det har ju hänt så extremt mycket på, ja egentligen sen vi träffades sist. Mm. Och det här senaste året har ju varit ett år där vi har kommit ut, eller vad man ska säga. Alltså folk har ju verkligen fattat vilka vi är. Och garderoben. Vi har kommit ut ur garderoben. Dansbandsgarderoben. Ja. Mm.
Nej, men då har vi jobbat in oss ordentligt och är på toppen. Det hoppas jag. Tack ska ni ha för det. Tusen tack.